Nu har jag två författare som har skrivit väldigt tjocka böcker. Får jag säga, båda två. Det är, verkar vara det som jag får på bordet. just nu i bokhösten. Många skriver riktigt feta böcker. här. Åsa, vi har pratat om din om fädernas missgärningar. Och Pascal, Engman, jag ska intervjua dig om kokain. alldeles snart. Men jag tänkte Det var roligt att ha er ihop. också. Ja. Du lyssnade på samtalet. Vad kände du igen dig Ja, men mycket... Jag, jag blev så inne i samtalet, så jag, liksom, jag har svårt att... Jag blev väldigt rörd nästan. Samtidigt, det var fin, du pratade väldigt fint om den här av boxaren mm. och hur karaktär kommer till en mm. eh, ibland. Eh, och Det kan jag känna igen mig i. Det kan mm. vara liksom olika saker i ja, men bara hur man ser människor. som Man tänker att det här är en karaktär. Mm. Eh, och så tycker jag det är så otroligt roligt att höra på två skrivande personer prata om skrivande. Det tyckte jag inte innan jag själv blev författare. Men nu som författare tycker jag det bästa som finns så att höra om, om <laughs> hur, hur hur, till. olika alla går till väga. Ja. Men eh, du började som jurist och skattejurist och så började du skriva. Och du eh, jobbade på Expressen och intervjuade människor. Ja. Och eh, plötsligt så bara bestämde du dig. Eh, är det så här, du har sagt att du lever din dröm. Ja, nu får jag säga att jag fortfarande Känner du inte gör. igen det här motståndet att man ibland känner... Nej, det tänkte jag också på. Nej, tvärtom. Jag, det bästa jag vet är att skriva, så jag går upp på morgonen... Förr gjorde jag inte det med samma lust, men nu går jag upp med lust på morgonen för jag vet att jag kommer få sätta mig och skriva. Mm. Så jag vill ju skriva hela tiden, faktiskt. Mm. Det är det bästa jag vet. Mm. Men, men då har du hållit på ganska länge... Hade du den där lusten i början? Åh, oh, första boken. Då sprang jag som en glad laborator på en strand och visste inte vad jag gjorde, men jag hade en pinne. Liksom. Så, alltså, ja. Då vet jag framtiden för mig. <laughs> Nej, jag menar inte alls så, men jag tror, att, jag tror att den där lusten kanske också är någonting som man faktiskt måste försvara lite. Äh, mm. Jobba för. Och det kan bli till, ibland för mycket som det blev för dig Så man måste vänta till det börjar poppa upp som popcorn igen. Där hjärnan har liksom rensats ut. Men du befinner dig i den där efforin som Åsa gjorde en gång också. Än så är så länge. Helt av en sjuk faktiskt. <laughs> Vanessa Frank är din huvudperson och hon är polisinspektör. Och Rebecca Martensson är också en kvinna. Det är... Varför har ni valt just kvinnor båda två? För det är ju en ganska manlig kår för det har det ju alltid varit. Ja, jag kan börja. Ja. <laughs> Nej, men för mig var det så att Jag intervjuade en massa poliser när jag skulle börja skriva. om... Ja, men jag ville skriva liksom en klassisk deckare, eh, som Eldslandet, min första bok var. Och Då fastnade jag för en kvinna som inte hade den klassiska bakgrunden som många poliser har, utan hon kom från kultursektorn. Vilket kittlade mig, och då tänkte jag ja, men varför inte skriva om en kvinna? helt enkelt? Så Jag hade nog ingen liksom, tanke bakom det, Mer än att, jag upptäckte också att det var väldigt roligt i researchen att fråga Ja, kvinnliga bekanta, min mamma, min syster, min flickvän. Ja, men hur är det är att vara kvinna. Så då lärde jag mig dessutom mycket mer om liksom, ja, men, hur är det är att vara kvinna i samhället idag. Så Det, var mm. egentligen en slump. Och det är en väldigt manlig värld, den här kriminella världen. Den är ju väldigt, väldigt mm. manlig. Mm, som hon ger sig in i hela tiden. Ja, det tycker jag också är intressant att skildra. För jag har pratat med många ja, kvinnliga poliser då som Ja, man berättar hur de blir bemötta av kriminella, liksom de här sexistiska orden. De får höra och så. Hon liksom kommer från en fin värld, kan man säga. Ja. säga Rebecka är ju, är ju, har ju också en intellektuell bakgrund. och läser, Hon är utbildad och akademiker Och så kommer hon upp och rör sig i helt andra kretsar. Som det ofta blir när man rör sig bland kriminella. Och hon är ju första generationens akademiker också. Så att hon flyttar ju hem. I hennes familj finns det ju ingenting sånt. Var det självklart då att välja en kvinna? Ja, ja, kvinna själv, skattejurist själv. Det är nog svårt ändå att skriva en bok så respekt. alltså För, för att, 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 att välja. Och att inte välja en journalist, tänker jag. Ja, nej men jag... Jag vill ju lära mig saker också liksom. Det gjorde man ju mycket som journalist som författare. Det lärde man sig jättemycket men det visste jag inte då när jag började. Mm. Det här att göra research, det har ni ägnat er mycket åt. Och det känner man ju i boken. Du har varit och utforskat kokainets land på något sätt. Och kriminella och du har verkligen vistats bland kriminella. Har det varit viktigt? Blir det inte trovärdigt annars? Det kan säkert bli trovärdigt annars, men det är väl för min egen skull. när Jag skriver att jag vill veta vad jag Jag skriver om. Jag vill liksom veta hur man späder ut kokain eller hur det känns att jobba på ett styckeri. Jag var praktiserad på ett styckeri, bland annat, eftersom en karaktärerna jobbar på ett styckeri. Så att, för min del var det viktigt. i alla fall. Sen vet jag att Man kan säkert skriva fantastiska böcker utan att göra någon research. också. Ja, men det känns ju i läsningen. Det höjer det hur mycket som helst. Och, och boxning som du har studerat? Ja, också organiserad brottslighet, fast mer kanske den ekonomiska mm. delen som sopar banan för, för en annan sorts organiserad... Boksningen pratade vi om, uh -huh. att du har gått i närkamp där och både dofter och miljöer och hur det ser ut och känns. Men den ekonomiska brottsligheten är ju inte alltid lika synbar. Nej, men det där är också lite grann mitt, mitt område mm. som gammal skattejurist. Så att jag tycker att det är också intressant. Det finns alltid lite ekonomisk brottslighet i alla mina böcker. någonstans i bakgrunden. Mm. Och Sen sopar ju den också banan för den brottslighet som, som du mer skriver om. också i kokain. Så att, äh, Och Det är också så att koppling. utan en marknad, det får man ju väldigt klart för sig så skulle inte den här handeln ha varit så. Oerhört stor och omfattande. Nej, men Exakt. Och sen ser man ju också att alltså, I ett väldigt polariserat och liksom ekonomiskt segregerat, segregerat Sverige också så ser man att kokainet är faktiskt någonting som alla samhällsklasser tar. Det är liksom det som samhällsklasserna har gemensamt idag. Det såg man ju inte minst på den här eh, utredningen i Göteborg, nu med, med var folk jobbade. Liksom, att det är Folk från alla samhällsklasser som tar kokain. Därför tycker jag det var det en ganska bra titel. på en bok också. en mm. Vi har pratat om eh, Tornedalen och områdena där uppe. Du har en fot i... Hela tiden i är det Rinkeby, Järva? Eh, Husby. Husby ja. Och sen Östermalm. Ja. men Det var så min uppväxt såg ut. För jag mm. spelade fotboll i Rinkeby Tjensta, väldigt mycket. Eh, och Sen bodde jag på Gärdet då eh, i närheten av Östermalm. Så jag liksom levde med, i båda de här världarna. Mm. Så, så har det alltid varit för mig i mitt skrivande. Att jag försöker skildra båda skildra Min pappa kom från Chile, så mina första böcker skrev jag om Chile och Sverige. Mm. Och nu är det väl de här... är det Olika områden alltså. Är det lättare när man verkligen har det där i hjärtat? Du pratar ju om att Du om pratar Det var ett sätt att bearbeta en längtan nästan för dig. Osa. Ja, men jag tycker det. Um, sen så tänker jag ju också att, att hela det här utforskandet... som, alltså, som handlar om research och så här att jag som NI-pro som skrev hon tycker ju att det är författarens plikt att inte gräva där man står, <laughs> att, att faktiskt eh, ta reda på saker och, och skriva om annat. Men, men ja, för mig har det känts självklart. Mm. Och du, har du längtan till Chile? Ja, jättemycket. Mm. Nu har jag, inte varit där. jag åker alltid dit och skriver mm. tre månader om året. Nu var jag inte där under pandemin, men Vi åker iväg nu i slutet av november. Då ska mm. jag skriva nästa. Vanessa mm. Frank. Mm. Så det kanske är ett sätt också att hålla kvar den där platsen? Ja, men också tvärtom. För När jag är i Chile så längtar jag väldigt mycket hem till Stockholm. men Jag glorifierar Stockholm. Så jag tror jag skriver innerligare om Stockholm när jag inte är i Stockholm. För När man sitter här liksom, i Vasastan och det är plus och moln över stan, så känns det inte så otroligt spännande. Man ska vara Men jag känner igen mig där jättemycket. Hade jag inte flyttat ifrån Norrbotten så vet inte jag om jag hade skrivit mm. de här böckerna. Ja, det är ju intressant. Att den här hemlängtan gör någonting liksom, ja. och, och att man kärleken blir lite intensivare. Jag känner igen ja. det. <laughs> Hörrni, vad roligt att ha ju båda här. Eh, Pascal, sitt kvar. Du får byta plats med Åsa. Och eh, tack för att du kom. Och tack för att jag fick komma hit.